Idag blir det bara småfix på bilen. Jag ska tänkte att jag skulle ta upp den uppe på gården och tvätta av den lite. Idag ska jag bli av med motoroljan här, tänkte jag. Så jag ska tvätta den lite försiktigt så inte allt vatten rinner in i bilen, eftersom jag inte har några täta lister typ någonstans. Där, tvätta fönstren. Här är ett hål rätt in i bilen. Det är väl lite mer ställen och sånt. Men som jag hört så ska den här listen vara asdyr, har jag hört. Man kan hitta den typ i USA för typ 3000 spänn eller något sånt. Jag vet inte. Märkligt, för att det är samma list som sitter på alla 59 med flat top. Så det borde ju finnas hur mycket som helst. Sen ska jag sätta dit den här listen fast på andra sidan. På dörren där borta. Så det blir bara skönt njuta av bilen. Funderar på om jag ska fortsätta och tvätta den med den där jävla svampen. Jag är inte riktigt så här 100% säker på vad jag ska göra. Men tvätta av det här jävla svarta dammet som är på motorhuven. Så det är tanken. Kanske rengöra vindrutetorkarna. Smörja upp dem med lite VD40 eller något sånt så att de blir mjuka och fräscha igen. Jag är lite rosslig i halsen idag. Jag vet inte om det är på grund av rom och cola och sånt kribbelkrabbel jag förbrukat. Jag var uppe och mätte mitt garage. Det är 5,20 garaget. Insidan. Så jag har ju liksom inte plats för bilen i garaget. Så att det är bara att börja bygga ut ett garage. Det vart ju dyrare och dyrare att bara ha den här bilen. Men vad fan. Något kul måste man ha att syssla sig med. Jag glömde ju säga del 24. För er som inte kan läsa. Tror att alla kan. Jag har lagt på ett lager avfettning här. Så frågan är hur mycket avfettning och vatten kommer jag ha i bilen. När jag är klar. Jag är lite orolig, men vi låter det verka en stund. Men jag vill i alla fall få bort den här oljefläcken som är på taket. Så jag börjar med taket, så får vi se om det blir någonting kvar av taket. Det verkar i alla fall försvinna. Jag funderar på om jag tar lite våt svamp och liksom bara och få bort det. Och så sköljer man av svampen hela tiden. Det borde ju vara en bra idé, tror jag. Vad fan kan hända? Det kommer in olja på min nya matta. Fan, de är ju till för att användas. Ja, då börjar vi. Verktygsväskan har blivit en tvätthink. Mikrofiberduk. Ja, det kan ju inte mer än gå åt helvete, eller hur? Provar vi. Fy fan, det här blir nog skitbra. Vi får nog köra bita vatten i hinken ett par gånger. Jag ska få det här någorlunda rent. Oj, hoppsan. Nu lossnade bildelar. Oj, oj, oj. Ja, det här vattnet får man ju byta typ 3 gånger. Man kanske ska köra en avfettning till då på det här sen. Ja, det här är en skitrolig video. Nu vet ni i alla fall min plan för idag. Oj, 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 vad rent vattnet är. Det häller vi ut i naturen sen. Nej, får man ju inte göra. Här, nu så. Fan, jag kanske tagit en före- och efterbild. Ja, jag filmar om en liten stund igen. Jag tror vi tar ett lager avfettning till när jag har tvättat rent hela taket där. Nu är det ju blött där så att
Tar här så. Så, ja. Jag kanske blir... I och för sig, nu rostar jag aldrig när det här är på. Men jag får väl lägga på ett lager med kokt linolja eller... Fick ett annat tips att man skulle gå och polera upp den med VD40 också. Ja, vi får väl se vad det blir här. Släng på lite mer avfettning för att torka på den sidan. Så när taket är klart, då kan man ju fan ta det lite lugnt med. För det var ju den oljan jag ville bli av med. Och sen här runt. Här har ju runnit som FN. Ja, och så tvättar rutorna igen. Så de blir höllblanka. Fixar det där när jag kommer så långt. Här är ju min skärm som jag eventuellt ska byta ut mot den som är krockskadad där nere på bilen. Men fan, jag vet inte vad de har gjort med den där. Den är ju svart och vit och röd och blå och gul och... Det är fan alla färger på den. Ja, jag får se om jag byter. Det skulle ju vara snyggt att ha en hel skärm, men den är ju lite lätt. Den är ju rostig där. Där är det lite rost. Precis där. Är det rost. Och så lite rost här. Men visst, de säger, de som kan och är duktiga, de säger att det är inte så jävla farligt att laga där. Hur som helst, vi går ner och fortsätter tvätta. Nej, jag måste gå och äta, jag är ashungrig. Ja, taket är klart. Ja, som ni ser, taket är klart. Den färgen kan det ju faktiskt bli vit. Så nu när jag kommer hem, nu ska jag åka och hämta Dana. Så nästa projekt är att ta här bak. Var lite försiktig för att här rinner ju rätt igenom ner på andra sidan. I bagageluckan. Så att, ja, det blir det här nästa gång. Men taket var ju jävligt fräscht. Det blir lite... Ja, ja, vi kör. Ska vi se om vi lyckas få igång bärspulkan. Sunshine, som Dana vill att jag ska säga. Så. Oj, nästan. Ja. Fortsätter om en liten stund. Fan, nu ångrar man ju lite sig när man har tvättat bilen så här. Ja, det är lite något fläckigt kvar uppe på taket. Men det får bli något annat tillfälle. Men motorhuven ska jag bara skölja en gång till. Den är ju fan så ren nu så man tror inte att det är samma bil längre. Så där har det ju sett ut. Mm. Men ja, sen ska jag tvätta fönstren en gång till. Sen köper jag sån här stålull på ja, den där ska jag sätta dit då. Den kromlisten, jag ska polera, tvätta lite runt där, så sätter jag dit den kromlisten. Nu har jag ju fått bilen tvåfärgad precis som jag vill ha den. Kolla där, vitt och brunt. Eller rött, eller ja, vad det nu är. Så det, kollar man framifrån, då tror man att det är tvåfärgat. Ja. Ska bara tvätta fönstren sen lite senare. Det är inte så jävla, det har jag gjort en gång i en video så att det behöver jag inte visa. Ja. Jag är... Tror att jag avslutar för dagen. Tror jag. Vi får se. Det ser om det helt plötsligt dyker upp en liten film till. Det var någon jävla gnissel i bilen nu när jag körde idag. Som jag inte har varit innan. Så jag vet inte tusan, det är för att den går på alla 8 cylindrar helt plötsligt. Ja, då är det bara motor och gasluckan som ska tvättas och bakskärmen här. Fy fan, det kommer att bli fint där. Det var med den här smutsen. Så blir den helt i den här vita, fina färgen. Ja, ja, det blir fint det här, ser du. Ja, nu har man i alla fall förtjänat sig en glass. När man har druckit sprit och meckat bil. Och varit ute och kört lite idag.
Tog en liten cruising i oerhört stora Ronneby. Synd bara att det inte är nostalgia något i år. Nu när man har en bil och man aldrig har varit där och bott i Ronneby. Fan, hur länge har jag bott här nere? 18 år? Nej, nu ljuger jag. 16 år har jag bott här i Blekinge. Aldrig varit på nostalgia. Men nu när jag vill verkligen gå, då blir det inget. Så att ja, vi fortsätter med bilen om en stund igen. Ja, nu kommer det lite bonusmaterial. Så att vi behöver inte titta om ni inte vill. Nu ska vi se. Nu kommer vi ut och provkör Cadillacen. Jag vågar inte köra så långt, för jag kände inte att den gick så jävla bra här, kände jag nu. Nähä, nu dog den igen. Jo, Stefan, var är vi någonstans, Stefan? Vi är i Göteborg! Göteborg, då är vi äntligen framme i Sveriges... Efter 74 timmars färd så är vi framme i Göteborg. Göteborg, Sveriges framskett, nummer ett. Och här ska vi hämta en bil. En bil då? Det kommer bli skitkul och se hur den ser ut. En buschpulka. En buschpulka, man tror att den kommer från skogen. Det är i buschen. Det är i buschen, det är Florida. Florida. Nej, bärspulkan, here we come. Nu är vi en halvtimme i om. Det är plötsligt att jag är lite nervös. Ja, jag känner det nu. Är det som att du ska få träffa en tjej första gången? Ja, nästan faktiskt. Fast jag vet inte hur det är, för det var så länge sedan jag träffade en tjej första gången. Ja, man var väl hemma när du gick, eller? Va? Din fru var väl hemma när du gick? Ja. Eller? Ah, ja. Ja, ja, ja! Vet du, du var roligt detta då. Vad roligt detta va? Vet du vad du har vunnit? Jag har vunnit en smoking. Ett avgångssystem till en Datsun. Ja, 17 kilo kattmat, det var väl roligt detta. Grattis, grattis. Ja, det var roligt detta då, förutom att katten är diabetiker. Fått äta. Ja, att äta kattmat med socker i. Fått äta katter. Ja, det är så sjuk så njurarna har slutat funka på oss, så vi har sagt att han kattäter på han. Och vi diskuterade lite innan och nu vi har ju Nissan som har passerat Nissan och nu har vi också kört på Missan på vägen. Känns inte riktigt bra i själen. Det var inte lika roligt så vi la inte upp den bilden. Nej, nej. Men god. Men den kommer klara sig. 225 grader, lite folie och oregano. Där kan man äta den också. Det smakar gott, vet du, ikväll. Det smakar gott. Firar vi. Då har vi alltså på vänster sida hade vi inte Liseberg. Men det kommer. Sen. Så. Smart kommer vi till Liseberg. Och så här ser vägen ut i Sverige. Om du Sammy tittar. Vi byter dialekt varje video vi lägger upp. Ja, du har ju fan varit i Sverige så att du vet hur det är. Det är inte lika bra som i Amerika va? Ja, där har jag aldrig varit. Inte jag heller. Någon gång kanske. Det är roligt att din bil har varit i Amerika flera gånger än vad du har. Den har bara varit där en gång, så den har varit 100% mer gånger än vad jag har varit där. Som har varit där? Som jag inte har varit där. Du har inte varit där så många gånger som den aldrig har varit där. Men den har aldrig varit i Sverige va? Det har du varit fler gånger än den. Fler gånger har jag varit i Sverige. Är det Gotia Towers? Nej, det är det inte. Det där är ett annat. Mölndal Towers. Mölndal Towers. World Trade Center. Där ser jag toppen på utsiktstornet i Liseberg. Stockholm. Vad fan är det för hus då? Ja, det är Mölndalstornet. Vad fan stod det? Gatufastighetskontoret. Jaså du. Det är Göteborg Trade Center. Det är gatuförmedlingen. Men jag ser inte vad det står där uppe va? Jag har så dålig syn. Det står Quality Hotel någonting. Beaver. Beaver. The Beaver. The Beaver Hotel. Oh, the Beaver. The Beaver. The Beaver, men det var ju nästan samma sak som Beaver. Beaver. Justin Beaver. Nu, där ser man lite i Göteborg. Jag tänkte säga, ni får ursäkta spräckan, det är min telefonskärm, men det var vindrutan.
sig att brickan flyttar sig på skärmen. Ja, jag tror... Nej. Utsikten i Göteborg är hänslående. Det kommer bli så roligt. Här ligger en strippklubb någonstans. Strippklubb? Ja. Men ni kommer från den här precis. Ja. Det finns fler. Jaha, jag tror det bara fanns liksom The strippklubb. The. Ska vi mot Jönköping eller Kallebäck? Oslo. Kolla där, Nissan är där. Nissan. Ja. Och Nissan har vi inte på kort längre. Nej, Nissan följer inte med. Nej. Den följer med en bit. Ja. Hon var med en liten stund. En liten stund. Ja. Ett varv runt ungefär. Ja. Hon tyckte det var kul. Ja. Men det går att operera. Eller ugnsbaka. Ja. Nej, det är det elaka. Inga djur har kommit till skada vid tillverkaren av denna video. Denna videon? Nej, precis. Men den förra videon. Förra videon, då fick han sätta... Där är Gotia Towers. Nej. Va? Är det inte? Nej, det är ju byggarbetsplats. Ja, det har du rätt i. Jag tror att de hade rivit den. Ja. Där uppe har jag bott en gång. Två, tre, fyra kanske. Men det är inte det. Ligger inte... Där är Gotia Towers. Ja. Där är Gotia Towers. Ja. Där är ju Liseberg, va? Liseberg, ja. Det är den enda stolta som kommer från Göteborg. Men de kommer inte, aldrig hit. De kommer aldrig inte, ifrån. De är inte alltid kvar här, Liseberg. Så är det? Ja, så de kommer aldrig härifrån. Liseberg? Nej. Så att det här, de säger ju att Liseberg är ju Göteborgs stolthet. Den kommer från Göteborg. Eller kommer från Liseberg. Ja. Hur sa de det? Vilka sa det? Jag vet inte. Göteborg? Göteborg säger de det. Stockholm, de är ju Skansen. Och Gröna Lund. Ja. Där har jag varit. Jag har suttit där uppe en gång. Ja, men där har jag varit och lastat växellåda. Och sen åkte jag vidare där. Jag har lastat växellåda en gång. Växellåda? Ja. Växellåda. Mot Oslo. Valder. Jag lägger på henne. En cool färg i alla fall. Det tyckte jag var. Den var rätt snygg. Det var en... Kan vara en Cadillac. Ja. Som sagt, här har vi lite mer. Börja. Ja. Ja, nu längtar man ju tillbaka till sin bil i alla fall. Man vill ju göra klart den. En Oldsmobile 68. Här var den första bilen jag provkörde faktiskt. Ja, den är ju... Rätt så snäppet fräschare än min, tror jag. Men den gick ju inte så bra. Väldigt dyr. Ja, Sedan DeVille. Heter de inte Cruella DeVille? Trodde jag de hette. Ja, nej. Ska väl ta och röra mig tillbaka. Ja, inne i... Försäljningshallen hade de tre stycken sådana. En 55a sån där, fast blå. Ja. Nej, det var inte så där jävla mycket att titta på. Där har vi någon platt bil att titta på. Ser det ut som en Pontiac. Nej, det var Ford Galaxy. Fan vad coolt. Nej, det var en... Ja, sliten som min. Ja, backat in i... Ja, man ser ju inte ett skit. Ja. Ja, rostiga golvplåtar precis som på min. Ja, nej, men det är roligt det här. Det går att titta på bilar och så. Ja, nu fan vill jag hem och fortsätta på min bil. Torsdag ska jag komma och ska börja fortsätta filma och fixa. Så då ses vi då. Men ja, Skövde, Fanny Garage. Det är de som snor dina bilar.
Sammy. De importerar, de snor fan alla bilar från USA. Så att det är, vi får köpa mera bilar du och jag, Sammy.